Då ska vi till Almedalen där det idag är Kristdemokraternas dag. Precis, och det är Ebba Busch Thor som ska intervjuas av Anders Pilblad. Varsågod Anders. Tack så mycket för det. Det är två debutanter den här veckan i Almedalen. Lite senare så har vi Anna Kinberg Batra, Moderaternas ledare. Men ikväll så är det Ebba Busch Thor, nyvald partiledare som egentligen har inlett hela sin partiledarkarriär med att vara föräldraledig. Men följer man Instagram-kontot så verkar det som att det här barnet Birger får vara med om väldigt mycket. Det är riksdagen och det här är Almedalen. Hur funkar det här egentligen? Ja, jag är inte föräldraledig på heltid som den som har följt mig har märkt. Och hela familjen är på plats här nu i Almedalen också. Men vi spenderar ganska mycket tid i bebisbubblan också, så att det är en liten kombination. Men det är en bebisbubbla? Ja, definitivt. Definitivt. Du, varje partiledare i Nyhetsmorgon nu när vi gör de här intervjuerna får ju en mugg med ett speciellt ämne som vi ska prata om. Mm-hmm. Och vad passar väl då bättre att vi tittar på din mugg här då, och själva ämnet här, att vi ska prata familjen. Här har vi en liten familj. Just den här familjen består av två mammor och ett barn. Och om vi ska börja prata lite föräldraledighet, hur delar ni upp då föräldraledigheten i din familj? Ja, för det första genom att vi själva har fått lov att bestämma hur vi ska dela föräldraledigheten. Vi är glada över att det är ingen annan som har sagt åt oss hur vi ska göra detta. Och jag är föräldraledig nu och kommer att vara det en bit in på hösten. Och sen så kommer jag långsamt men säkert att trappa upp, och då kommer min man Niklas att ta vid. Pappamånader, vad säger du om det? Ja, jag tycker att det är viktigt att båda föräldrarna tar ansvar för familjen och tar ansvar för barnens uppfostran. Men jag anser inte att man ska kvotera föräldraförsäkringen, för jag tycker inte att det är jag som politiker som ska bestämma hur svenska familjer ska lägga upp sitt livspussel. Men om man ser internationellt så är det ju så att svenska pappor är ju mer med sina barn och mer föräldralediga än vad de är i andra länder. Är inte det här en produkt eller en effekt av att vi faktiskt har kvotering i Sverige, kvoterade pappamånader? Jag tror inte det, och vi har inte så starka belägg för det heller, utan jag uppfattar att det har att göra med att vi faktiskt börjar lyckas med värderingsskiftet, att det är inte kvinnan som är ansvarig för hemmet och familjen endast, utan det är båda parter. Oavsett kön såklart, och där det är viktigt att alla tar ansvar för hemmet och för familjen. Och jag tror att det är det vi ser ett resultat av. Sen vet vi att någonting som påverkar vem det är som väljer att vara hemma lite längre är ofta vem det är som tjänar mest respektive minst. Och nu när vi lyckas få långsamt men säkert en annan löneutveckling för kvinnor, så gör det också att det straffar sig inte lika hårt för familjen om det är mannen som väljer att ta ut en större del av föräldraledigheten. Och det är någonting som vi ska underlätta. Men att minska ut de löneskillnaderna. Att i en familj så bör man dela upp det? 50-50, bör det vara så? Jag anser att i en familj så bör båda parter ta ansvar. Men hur man gör det, det kommer inte jag att lägga mig i. Och det anser jag inte att politiker ska lägga sig i heller. Utan vi ska hålla barnfokus och se till att föräldradagar inte brinner inne. Därför att politiker inte har haft full kännedom om olika detaljer i människors livssituation. En sån här gammal hjärtefråga för Kristdemokraterna, det är ju vårdnadsbidraget. Och där råder ju hela havet stormar ibland när man ser hur de andra allianspartierna tycker om det. Hur känner du för det? Jag tycker att man måste kunna tycka olika i olika frågor även inom ett samarbete och inom en allians. I regeringsställning driver ni ju igenom olika former av vårdnadsbidrag när ni har suttit i regeringen. Och sen så har man till exempel Jan Björklund som verkar tycka att det är väldigt dåligt med vårdnadsbidrag. Ja, vi tycker lite olika i den här frågan, men för oss kristdemokrater så är det självklart att om det är så att föräldrarna vill kunna vara hemma med sitt barn några månader till under barnets tre första år, ja, då tycker vi att det ska vara möjligt. Vi ser en väldigt stor otrygghet bland barn och unga i Sverige idag, ofta relaterat till att man kanske känner en rotlöshet, och ser man då att det vore det bästa för mitt barn att jag kunde vara hemma lite längre, ja, då tycker jag att man ska ha den möjligheten. Det tror jag barnet, familjen vinner på, men det tror jag också samhället vinner på i form av att vi får tryggare vuxna och individer längre fram. En del kallar vårdnadsbidraget för en kvinnofälla. Tittar man på den senaste statistiken från SCB som kom i december avser då 2013, så ser man att det är bara 9% av de som tog ut bidraget som är män. 91% är kvinnor. Ska det se ut så?
Frågan är vad är alternativet? Är det så att politiker ska gå in och bestämma och säga att de här kvinnorna som har valt att ta ut vårdnadsbidraget, när de har inte vetat sitt eget bästa, de är lite mindre vetande, kanske till och med lite dumma när de väljer att ta ut vårdnadsbidraget. Jag tycker det är en ganska beklaglig syn på kvinnor i Sverige idag. Men däremot så är jag väldigt tydlig med att både män och kvinnor har ett stort ansvar för familjen. Men jag kommer inte gå in och detaljstyra hur. För dig som är företrädare för just vårdnadsbidraget, är det ett problem för det att 91% som tar ut är kvinnor? Nej, det är inte det. Därför att jag tycker att familjen och föräldrarna själva ska ha det här valet. För mig är det ett problem när familjer och föräldrar vittnar om att man har en väldigt tuff situation där man inte får vardagen att gå ihop, där man känner att mitt barn skulle gärna gå på förskolan, men det funkar inte därför att det är för stora barngrupper. Därför har vi drivit frågan om att till exempel minska barngrupperna, därför att det måste vara möjligt för förskolepedagogerna att hinna se alla barn. Det vet vi att de inte klarar av att göra idag, och det gör att en del barn hamnar i kläm. Och barn är olika, familjer är olika, förskolan passar inte för alla i alla barn i alla skeden under uppväxten. Och då ska det vara möjligt att ha en större flexibilitet både i föräldraförsäkringen och i hur man väljer att ta hand om sina barn. När man tittar på vårdnadsbidraget och de som tar ut det, ser man också att en rejält högre andel utrikesfödda som tar ut det. Hur ser du på det? Det finns en del som tycker att det är dåligt, i varje fall rent integrationspolitiskt, både för barn och vuxna. En flexibel barnomsorg som har utgångspunkten i barnets bästa, i familjens frihet, det är vare sig ett jämställdhetsproblem eller ett integrationsproblem. Sveriges jämställdhetsutmaning ligger i att kvinnor fortfarande ligger långt efter männen i löneutveckling. Det gör man därför att man har getts helt andra möjligheter att till exempel bedriva företag inom de kvinnodominerade sektorerna. Där driver vi en annan politik som vill underlätta för kvinnor att kunna starta företag, kunna vara chefer, inte alltid att vara anställda. Och vad gäller integrationsutmaningen så handlar det om att till exempel se hur vi kan sänka trösklarna för nyanlända att kunna komma in på arbetsmarknaden. Idag lägger vi ett förslag om att göra ytterligare undantag i turordningsreglerna i LAS, därför att vi vet att det är det som småföretagarna efterfrågar för att kunna våga och kunna anställa ytterligare en person till. Det skulle underlätta och förbättra integration. Om vi återgår till familjemuggen här, din familjemugg, så det här har vi då en familj. Just den här består ju då av två mammor och ett barn. Hur tror du att den här typen av familjekonstellationer, det finns ju sådana samkönade familjekonstellationer i Sverige, tycker att Kristdemokraterna har drivit den typen av frågor? Jag vet, därför att jag känner flera familjer utav samkönade som är samkönade, att det finns en besvikelse och det har funnits frågetecken kring vart vi står i de här frågorna. Om kan du förstå den besvikelsen? Jag kan förstå det, därför att det har funnits en otydlighet bakåt i tiden. Men jag vill vara väldigt tydlig med att våran familjevänliga politik, den gäller alla familjer oavsett kön. Och här har vi då två mammor då på den här muggen som uppfostrar ett barn. Är det en lika bra familj som en mamma och en pappa familj? Ja, det är det. Ett barn har rätt till två föräldrar och har rätt som utgångspunkt till en mamma och en pappa. Det är grunden, det är så barn kommer till. Men familjer och föräldrar, oavsett om man älskar en annan person utav samma kön, är bra familjer, viktiga familjer och kärleksfulla familjer. Nu låter det nästan som om du ska gå Pride-parad. Är det så? Jag kommer att medverka under Pride-festivalen, det kommer jag att göra. Vi gör ytterligare ett litet avbräck i föräldraledigheten och medverkar där. Men den här paraden då? Ska du gå den? Är det vanligt att partiledare gör det? Kanske inte kristdemokratiska, men ändå. Ja, jag vet att det kommer att vara lite blandat i sommar. Det kommer inte att vara aktuellt för mig att gå i Pride-paraden i år. Men jag kommer att finnas med under Pride-festivalen, det kommer jag göra. Du, vi har förberett lite kortfrågor här som du ska få reagera på. Så att du ska få reagera på dem genom såna här smileys. Och jag tror att det är ganska tydligt vad de här står för. Du ser ju själv. Ja, så ska du få reagera på lite olika påståenden och ord. Så ska vi se vad du känner. Ja, vi får se. Varsågod, du har koll på dem. Ja, vi går väl ut med livets ord först. Lite nollställd. Ja. Varför det? Ja, jag vet inte. Det är Svenska kyrkan, livets ord, Pingstkyrkan. Jag som partiledare så
är ganska neutralt inställd i Livets Ord. Jag kommer ju från Uppsala och där är det en församling som bedriver ett väldigt stort socialt arbete i staden. Och det är den relationen som jag har till församlingen. Mm. Fotbollskillar. Där kom den. I bestämd form ska jag säga. Inte killar i största allmänhet, men en fotbollskille, en viss lagkapten i Sirius är jag särskilt förtjust i. Och vem är det då för de tittare som inte kopplar direkt? Ja, alltså, jag är så förtjust i honom så att jag faktiskt har gift mig med honom och skaffat barn med honom. Så att det är min man Niklas som får den här. Okej. Okay. Jeb Bush for president. Varför det? Det är lite fantasilöst att vi får ytterligare en valrörelse i USA med en Clinton och med en Bush. Generellt sett så ser jag väl hellre en republikan än en demokrat. Men det är väldigt svårt att jämföra amerikansk politik med en svensk kontext. Jag skulle nog uppfattas som ultraliberal i USA. Man kan väl säga att det kanske räcker med en Bush i politiken i världen just nu? Ja, jag kan tycka det och jag kan tycka att jag kan få lov att ha den rollen ett litet tag. Turkiet i EU. Hur tänker du där? Jag tycker att det vore väldigt bra om Turkiet blev en del av den europeiska unionen. Men vi ser att de har fortfarande väldigt svårt att uppfylla flera grundläggande mänskliga rättigheter. Att erkänna folkmordet på armenierna bakåt i historien. Och har fortfarande en lång väg kvar till att kunna bli fullvärdiga medlemmar. Grekland är ett exempel på vad som händer när man har medlemmar som inte följer spelreglerna och vilka problem det kan skapa. Skoluniform. Jag gör så här för att jobba in en annan gubbe här. Alltså det är en accessoarfråga och en fråga som jag tycker att jag som politiker inte ska besluta över. Men det ska vara möjligt för en skola att kunna ha skoluniform. Du har ju sagt det tidigare. 2013 var du faktiskt ute och sa att det här med skoluniform inte var så dumt. Nej, och det står jag fortfarande för. Men det är inte en fråga som Kristdemokraterna driver. Men vi tycker att det ska vara möjligt. Jag tycker att det är rimligt att det ska vara möjligt på skolorna. Mm. Almedalen. Ja, det är inte första gången du är här. Nej, jag tror att det är åttonde gången som jag är här. Men det är första gången som partiledare. Och än så länge så känns det väldigt bra, måste jag säga. Mm. Och så då Stefan Löfven. Jag får ändå göra så här. Ja, det var ingen glad. Nej. Stefan Löfven verkar vara trevlig som person, men han driver både en familjefientlig politik och en företagsfientlig politik. Och när Sverige står inför så stora utmaningar som vi gör nu med globalisering, ökad invandring och digitalisering, då är jag väldigt orolig över den företagspolitik som han bedriver som gör att det kommer att bli färre arbetstillfällen i en tid och vi behöver underlätta för företagare att kunna anställa fler. Och därför hoppas jag för att han lyssnar på vårt förslag om att skapa fler undantag i turordningsreglerna i LAS. Tack för det, Ebba Busch Thor som talar i Almedalen vid scenen som är alldeles bakom oss senare ikväll. En debutant alltså. Och vi lämnar tillbaka till er i Stockholm.